Mitt namn är Queenie och jag pluggar till massageterapeut. Det är typ allt ni behöver veta om mig. Eller? Satan, vad mycket kaffe. Ja, okej. Bara en liten stund. Alltså det här avsnittet har jag sett typ 100 miljoner gånger. Vad var det jag skulle göra idag? Ja just det, jag skulle massera Rickard. Så jag måste skaffa en kalender. Ja, det är lätt att massera honom, han har inga knutor. Jag kanske borde ringa till henne. SMS blir alltid så jävla fel. Man ska skriva så ska det se rätt ut. Och ska man välja rätt emoji. Och så. Ja, allt blir bara knasigt när man skriver SMS. Nej, jag tror jag ringer då är det lättare. Jag kan liksom höra hennes röst och sådär. Men vad fan håller jag på med? Gud. Jag kommer inte ens ihåg att jag gör någonting nu ens. Aj, han kommer inte märka något ändå. Så hon är ju fett snygg och smart och rolig, men lite för ung kanske. Liksom, hon är 8 år yngre än mig, det är såna. Bara barnet, som man säger. Men varför bryr jag mig om det här? Jag borde inte bry mig om ålder. Ålder spelar ingen roll. Jag var ju för fan tillsammans med någon som var 11 år äldre än mig. Mamma-komplex. Snarare pappa-komplex. Kanske därför jag hatar män. Allt är pappas fel. Okej, när var klockan? Det här börjar bli tråkigt alltså. Tyroidbenet. Sternum. Kaffe. Okej, det här går inte bra. Varför ska jag vara så jävla dålig på att plugga? Det är ganska fint ute idag. Jag borde gå ut och ta en promenad. Först har provat handlar inte ens om ben. Du kan skita i det nu. Men okej, första dagen du pluggar, sen du börjar, då är du i alla fall lite stolt över dig själv, kan du väl vara.
Jag orkar inte fixa mig. Det är bara en promenad liksom. Skor, jacka. Provet som kommer sen, jag får inte misslyckas med provet. Då är jag körd. Jag måste klara det här provet. Alltså allt är bara stress som kan få mig att göra saker. Annars är jag som en säl. Vad fan ska jag göra den här ADHD-utredningen igen? Vilken tur att jag gick ut. Det är bra för mig att vara ute. Jag skulle haft en hund. Det är så vackert när det glittrar så där på sjön. När solen värmer ansiktet. Om jag bara kunde fokusera på att solen värmer och hur ljuset ser ut i vattnet, då är jag lycklig. Alltså det är så bra att någon lagar mat till mig, för annars skulle jag ju aldrig äta. Det är som ett litet barn, det var det. Det är som den där shamanen sa till mig en gång, att jag skulle alltid vara ett barn. Nu fattar jag vad han menar. Jäklar vad gott det var.
mina vänner, mina älsklingar. Vad skulle jag göra utan er?